Hej och välkomna till Erik Penser Bank. Jag heter Mattias Karlsson och är analytiker här på banken. Idag ska vi prata om Candles Scandinavia, eller för enkelhetens skull förkortar vi namnet till Candles. Candles är ett av våra accessbolag som vi nyligen tog upp bevakning på i en rapport titulerad Lysande hållbar tillväxt. Motiverat värde är 95-97 kronor. Aktien handlas idag runt 70 kronor. Och börsvärdet är på drygt 500 miljoner. Och Candles är noterat på Nasdaq First North sedan 8 november förra året. Candles är unika med att erbjuda högkvalitativa doftljus av 100% naturligt vax i storskalig produktion på den europeiska marknaden. Efterfrågan på naturliga, hållbara doftljus är stark, vilket återspeglas i Candles försäljningstillväxt på i snitt 54% de senaste 2 åren. Vår bedömning är att tillväxten endast är i sin linda och räknar med att Candles kommer växa med i snitt 37% per år de kommande 5 åren. Katalysatorn för tillväxt och lönsamhet ligger i en kraftigt utökad produktionskapacitet för att möta den starka efterfrågan och på så sätt realisera de stora värden som Candles har i sitt unika produkterbjudande. En ny helautomatisk produktionslinje kommer installeras under våren och linjen kan producera 4 gånger så många ljus som nuvarande linje. En ny fabrik med enorma skalfördelar och kostnadseffektivitet kommer att tas i drift i början av 2023. Vi har ett motiverat värde på 95-97 kronor, vilket är underbyggt av en DCF-värdering som fångar upp vår långsiktiga tillväxtprognos. Candles är ett ungt börsbolag och måste nu bygga track record för att aktiekursen ska nå vårt motiverade värde. Här kommer ett smakprov ur Candles produktportfölj. De 2 första ljusen är så kallade private label och är helt kundanpassade 100% naturliga doftljus. De 2 ljusen i mitten, Yankee Candles och Woodwick, är så kallade brands för vilka Candles har exklusiv distributionsrätt i Norden. De två sista ljusen, Leonore och Olivia & Co, är Candles egna varumärken. Låt oss titta lite grann på den europeiska marknaden. Den europeiska marknaden är värderad till €9 miljarder. Marknaden förväntas växa med knappt 5% per år fram till 2025. Efterfrågan drivs av ökad kommersiell användning inom spa, restaurang och hotell samt ökad popularitet i hemmet. Candles marknadsdel är endast 3 promille, vilket indikerar en enorm potential att ta marknadsandelar. Dagens doftljus domineras av paraffinvax och paraffin utvinns av fossilt bränsle, vilket varken är bra för miljön eller hälsan. En mycket viktig punkt att framhäva är det faktum att Candles har starka konkurrensfördelar och inga tydliga konkurrenter. Candles har ett unikt produkterbjudande. Doftljus produceras av 100% naturvax, högkvalitativa premiumljus och unik teknisk expertis som medför storskalig produktion. Dessa faktorer gör att Candles ligger 3 till 4 år före konkurrenterna. Vi ser stark tillväxt i alla affärsområden. Private label har vuxit med 82% i snitt de senaste 2 åren och vi prognostiserar en tillväxt på i snitt 38% de kommande 5 åren, vilket drivs av enormt stark efterfrågan och utökad produktionskapacitet. Brands har vuxit med 27% i snitt de senaste 2 åren och vi prognostiserar en tillväxt på 22% i snitt de kommande 5 åren, driven av en expansion på de nordiska marknaderna. För det nya affärsområdet Homeparty räknar vi med en drygt 100% tillväxt under perioden och vi ser en betydande potential för nordisk nätverksförsäljning av hållbara doftljus. Vad innebär då detta för Candles som helhet? Jo, nettotillväxten har legat på 54% i snitt de senaste 2 åren och vi prognostiserar en tillväxt på 37% i snitt för de kommande 5 åren. Det är väl värt att notera att Candles fokuserar nu helt på tillväxt och marginalpress för innevarande år och nästa förklaras av temporärt högre kostnader för att skala upp produktionskapaciteten och implementera tillväxtstrategin.
Vi räknar med att marginalerna kommer att återhämtas till mer normala nivåer kring 10-11% när den nya fabriken väl är på plats. Vi ser en potentiell uppsida i våra marginalestimat om Candice lyckas skala upp kapaciteten på ett effektivt sätt i den nya fabriken. Om vi vänder blicken mot Candice finansiella situation så kan vi konstatera att bolaget är välkapitaliserat och finansieringen av tillväxtstrategin är säkerställd. Candice kapitaliserades med cirka 44 miljoner förra året, dels genom en pre-IPO på 23 miljoner och själva IPO:n på ytterligare 21 miljoner. Vi prognostiserar en nettoskuld på 9 miljoner vid räkenskapsårets slut, vilket indikerar en nettoskuldsättningsgrad på 26%. Candice har ingen utdelningspolicy med tanke på tillväxtfokus, men en positiv nettokassa i slutet av prognosperioden ger utrymme för återbäring till aktieägarna. Vårt motiverade värde för aktien är 95-97 kronor, vilket indikerar cirka 40% uppsida från dagens nivå. Men Candice är ett ungt börsbolag och måste bygga track record för att värdet ska realiseras. Vi identifierar viktiga milstolpar som att man måste växa med åtminstone 30% per kvartal de kommande 4 kvartalen. Man måste framgångsrikt starta upp den nya helautomatiserade produktlinjen under våren. Och sedan så måste också fabriken stå klar i början av 2023 och uppstart måste ske med bibehållen tillväxt och kostnadskontroll. Vi vill också flagga för en låg free float på 5% som en hämmande faktor för aktien. Slutligen vill vi belysa ett antal positiva nyhetsflöden som stöder en stark tillväxt. Halvårsrapporten som släpptes för 2 månader sedan indikerar starkt momentum. Treskifte infördes i december för att möta den stora efterfrågan. Vi har sett väsentligt högre ordervärden för 2022 från existerande kunder. Och sedan så slog man försäljningsrekord både i november och december. Och nyligen så fick man också ett agentavtal med norska Living and Dining för distribution och försäljning av Woodwick och Yankee Candle i Norge, vilket kommer ha en mycket positiv effekt på försäljningen. Tack så mycket!